Just nu håller på att fixa utrustningen till dagens tävling. Swedish Slopestyle Tour är på agendan. Svenska landslaget är här. Och det ser ut att bli en jävligt bra dag. Jag pratar i telefon här. Protein, carbs, fresh air, vegetarian patty. What's up? På med laddhatt. Getting ready. Sjukt bra väder och vi är i kläppen liksom. Nu kör vi, hej då! Jag vill flyga stort. Men jag kan, tycker du kan silvertejpa de där ladderfansen. Det gjorde jag på X-Games 2020. Du pratar om dig själv nu igen. Vi snackar om tejpa byxor. Ja, grattis. Start! Woo! Vad ska hända? Vad tror du? Jag menar. Let's go! Fan vad roligt. Jag sa walla min bror hela kvällen igår till Hugo. Han missförstod ju. Han missförstod vad jag sa. Uppenbarligen. Nu måste han ta fart från... Ja, från toppen av... Ja, sittliften. Det är väl lite gangster, eller? Ja, vi får se hur det går. Vi är 56 droppar. Det är ju så. Det kan ju bli spännande. Oh my god! Fan vad gud! Mask on, mask off. Vad fan, är det showtime, go time direkt eller? Japp, japp. Jag är en av mat först. Fy satan! På min hals och på mina lår. Oj, oj, nej, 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 nej. Snapchat. 90 fick du. Nej. Fan. Tvåa. Bra kört. Men tänk på Oliver då. Tänk på mig, jag kom ännu mindre. Vad fick du då? Jag kom trea. Det är bra också. Ja, ja. Men det är inte lika bra som du. Nej, det är bättre för mig då. Men... det var en ja, kul, jäkla bra dag. Så du är bättre än Oliver? Idag var jag lite bättre än Oliver, ja. Men Jesper var lite bättre än dig. Ja, tydligen. Tacka Bauhaus och Frisky Swee och alla inblandade för en fantastisk tävling här i Kläppen, SST, Swedish Slopestyle Tour. Alla hade bra, alla stompade ner feta åk. Och då checkar vi ut. Ses i nästa video. Boom!